Hej! Kapitel 2. Rivstart. Hej och tjena! Hej! Hur mår du? Bara bra, tack. Och du? Jo, tack. Det är bra. Mår bra? Allt är bra. Tjena! Hur är läget? Det är lugnt. Själv? Det är kanonbra. Mycket bra. Kanonbra. Hejsan! Hur är det? Fint. Du? Bara bra. Allt väl? Ja, tack. Och själv? Här är dialoger. Dialoger som man kan använda för att öva på hälsningsfraser. Hälsa. Hej. Men inte bra. Mår inte bra. Jag mår bra. Allt är bra. Jag mår inte bra. Det är inte bra. Hej! Hur mår du? Helt okej. Jag jobbar för mycket. Själv då? Jo då. Som vanligt. Sådär. Som vanligt. Tja! Hur är det? Det är sådär. Sådär. Hur är det med dig? Hur är det med dig? Ja, sådär. Sådär. Hur står det till? Samma som hur är läget? Hur står det till? Ganska dåligt faktiskt. Ganska dåligt faktiskt. Jag är förkyld. Förkyld. Ont i halsen. Förkyld. Hur mår du själv? Hur mår du själv? Inte så bra. Jag är så trött. Inte så bra. Jag är så trött. God morgon. Hur är det? Sådär. Jag är jättetrött. Jag är jättetrött. Oj då. Drick lite kaffe. Oj då. Drick lite kaffe. Här är alla fraser. Hur man hälsar först. Hej. Hej hej. Hejsan. Tjena. Tja. Hallå. Min favorit. Hallå allihopa. God morgon. God dag. Sen ska man fråga. Hur mår du? Allt väl? Hur är läget? Hur är det? Hur är det? Läget? Bara läget. Hur är läget? Läget. Hur står det till? Allt det här betyder samma sak. Sen kan man svara. När det är bra så är det jag mår bra. Eller
Det är bra. Bara bra. Det är bara bra. Det är fint. Det är kanonbra. Det är toppen. Det är lugnt. Eller inte bra. Jag mår okej. Eller det är okej. Det är helt okej. Det är sådär. Det är inte så bra. Det är ganska dåligt. Det är ganska dåligt. Och sen skickar man tillbaka frågan retur. Och du? Själv då? Du då? Hur mår du själv? Hur är det med dig? Nummer 2. Vad gör du i Sverige? Maria. Maria kommer från Polen. Hon pluggar svenska i Stockholm. Hon är intresserad av Sverige. Hon är intresserad av Sverige. Hon jobbar också som journalist. Som journalist. Och skriver för en polsk internettidning. Hon skriver om livet i Sverige. Hon skriver på dator. Hon skriver om livet i Sverige. Maria trivs i Sverige. Trivs, tycker om att bo i Sverige. Maria trivs i Sverige. Men hon längtar efter sin familj och sina vänner i Polen. Men hon längtar efter sin familj och sina vänner i Polen. Hon ringer ofta till dem. Hon ringer ofta till dem. Eduardo är från Spanien. Hans fru är svensk. Och därför bor han i Sverige. Han studerar svenska i Göteborg. Han är intresserad av svensk musik. Han trivs ganska bra i Sverige. Han trivs ganska bra i Sverige. Men han längtar efter sol ibland. Han trivs ganska bra i Sverige. Men han längtar efter sol ibland. Sumintra.
Sumintre kommer från Thailand. Hon bor i Sverige nu. Hon är pensionär. Hon är pensionär. Hon jobbar inte. Hennes barn är stora. Och hon har flera barnbarn. Hennes barn är stora. Och hon har flera barnbarn. Sumintre är intresserad av svensk kultur. Kultur. Sumintre är intresserad av svensk kultur. Hon tycker om att gå och gå. Hon tycker om att gå på museer och teater. Tycker om att. Skriver att, läser å. Hon tycker om att gå på museer och teater. Hon trivs mycket bra i Sverige. Hon trivs mycket bra i Sverige. Vad gör du i Sverige? Vad är du intresserad av? Trivs du i Sverige? Skriv i kommentarer så ses vi i nästa video.